Hej, Micke här på M3. Idag ska jag lämna tillbaka den här bilen. Volvos EX30. En hypad crossover SUV. En viktig lansering för Volvo. Jag har kört den här bilen i en vecka och har en hel del positivt att säga om den. Men framför allt så finns det en del negativa saker också som faktiskt stör mig ordentligt. Utvändigt tycker jag det finns inte så mycket negativt att säga. En riktigt snygg bil. Det är Volvos första bil som är byggd på den här nya elbilsplattformen. Annars har de sina XC40 Recharge och XC60 som har sålt riktigt bra. Som ligger och toppar försäljningslistorna växelvis med Tesla Model Y. Man tittar på elbilsförsäljningen. Den här är en intressant bil. Den kommer i 3 olika versioner. Det här är den bakhjulsdrivna modellen med det lite större batteriet. 64 kilowattimmar netto. VLTP-räckvidd på 48 mil om jag inte minns fel. Det stämmer inte riktigt där med verkligheten, men en pigg bil. Finns även i fyrhjulsdriven version med extrema prestanda. Jag tror det här är den bilen som kommer att sälja bäst. Just att den har lite större batteri. Den här bilen har även lite annat extra utrustning. Den har ultrapaketet, tonade bakrutor, ja, lite smått och gott. Vi går väl in i bilen och kikar lite närmare på den. Just det här är en liten detalj. Den som jag kanske störde mig mest på i början. Jag har ju nyckeln här. Det är keyless. Den är lite kinkig med att vilja låsa upp. Samma sak kan jag säga innan jag kliver in i bilen. När du låser bilen så finns det ett sätt att göra det på. Och det är genom att trycka här. Problemet är bara att om du befinner dig på andra sidan. Du kanske vill hämta något i bilen och sen låsa den eller låsa upp den. Ja, men du måste stå på rätt sida och trycka på rätt handtag. För att det är bara där du låser upp bilen och låser bilen. Och förutom i appen då, som jag kan prata mer om sen. Men nu kan vi gå igenom lite invändigt, för här har det hänt en hel del jämfört med andra Volvo-bilar. Första intrycket inuti bilen är att det är väldigt designat. Materialen känns ganska påkostade. Snäppet bättre än i en Tesla, om du har suttit i en sån. Det här materialet, det ser ut som golvet i mitt garage med såna flingor i. Det känns påkostat, ombonat och väldigt, väldigt avskalat. Volvo har gjort som Tesla, tagit bort så mycket knappar som möjligt, men också en del underliga grejer. Vi kan börja med skärmen här i mittkonsolen. 12,3 tum stående. Och det här på sidan, det är ventilationsreglage. Det är inte något band för att hålla fast skärmen som jag tyckte det såg ut som först. Man har bantat bort skärmen framför ratten. Den delen, den här instrumenteringen eller vad jag ska kalla det, sitter nu här uppe på den övre delen av skärmen. Navigator, Google-baserat operativ med röststyrning som är riktigt bra. Men det är för trångt, för smått på den här skärmen. Att försöka gå in och ändra inställningar medan du kör, det är rent av trafikfarligt, vissa saker. För allting har flyttat in hit. Du har till exempel ljusreglage ligger begravt här i menyerna. Värmen, alltså klimatanläggningen. Som du går in på 2 olika sätt. Ett ställe för att styra stolsvärme, rattvärme och temperatur. Och ett annat för att ställa fläkt, hastighet och luftflöde. Bara det är ju helt galet. Medan andra börjar inse att vissa knappar är bra att ha. Volvo ligger långt efter. Volvo var sena med att skala av på det här sättet. Men ja, det känns inte rätt. Här framför kameran sitter den här obligatoriska sensorn som håller koll på vart du tittar. Det är ju tack vare EU vi har de funktionerna i bilarna. Uppmärksamhetssensor. Och det är en sån sak som är ganska störande, för den fungerar inte 100%. Det blir ganska mycket varningar när du tittar på skärmen eller behöver titta över axeln i en rondell till exempel.
Eller som jag har solglasögon som du kanske liksom vill vinkla ner eller sådär ibland. Det fattar den inte riktigt. Däremot så varje gång jag gäspar så får jag upp en varning om att det kanske är dags att ta en paus. Men det går att stänga av den. Och då gör man det i 1, 2, 3, scrolla, 4, 5, 6 steg och så tillbaks till startskärmen. 7 klick varje gång. Du har även hastighetsvarnare, men den är enklare att stänga av. Du kan antingen gå in och välja en knapp här under översikten snabbinställningar. Eller så programmerar du en favoritknapp på ratten för att stänga av hastighetsvarningen. För det är samma där, att den funkar ju inte 100% på något sätt, utan den utgår från skyltavläsningsfunktionen som ofta gör fel. Hej Google! Inaktivera hastighetsvarning. På webbplatsen m3.se säger de: inaktivera hastighetsvarning i inställningarna. Vill du inte få en högljudd ljudsignal vid varje hastighetsskylt? Gå in i inställningarna och inaktivera skyltavläsning. Det är jättekul. Japp. Det är väldigt rent i dörrarna. Det finns nämligen inga fönsterhissreglager. De har flyttat hit till mittarmstödet. En för förare för passagerarsidan, och vill du hissa ner fönsterna bak, då måste du först klicka på rear och sen använda samma reglage. Så det är onödigt omständigt. Här finns också lås och lås upp knappen. Och inga högtalare i dörrarna heller. Så jag antar att Volvo har sparat en peng genom att förenkla ner hur mycket man bygger in i dörrarna. Istället finns det en soundbar här fram från Harman Kardon. Den låter riktigt bra, men det blir inte riktigt det här omslutande ljudet som du får med fler högtalare runt omkring dig. Däremot så speglas Harman Kardon-loggan ständigt i framrutan. Heads-up display är inget tillval till den här bilen, så att det är skärmen till höger här som du får glo på hela tiden. För att hålla koll på hastigheten, GPSen, men också för att styra allting. Alltså designen är inget fel på. Designen har gått före allt annat. Här nere finns plats för 2 mobiltelefoner. Den ena platsen har trådlös laddning, men den funkar inte när jag har ett skal på min iPhone 15. Och ibland när jag tar av skalet. De här mugghållarna är utfällbara, lite cool detalj. Men du har å andra sidan inget utrymme i mittarmstödet. Sen lite udda här också är handskfacket. För att öppna det så får du trycka på en knapp på skärmen och då öppnas en liten lucka här i mitten. Enklare att komma åt den till höger här, men också då betydligt mindre än ett vanligt handskfack. Baksätet, ja, det är katastrofalt. Det är väl inte gjort för att sitta 4 vuxna i den här bilen, men alltså golvet är för högt. Dynorna, alltså vinkeln på dynorna är inte bra, så att du sitter ju jättehögt med benen. Det blir ingen skön sittställning. Att sitta bakom mig själv, det blir extremt trångt. Och det går att kyla in fötterna under framstolarna, men det är om du har lågskor. Men vi drar väl iväg på en tur och ser hur den är att köra. Det här är ju en väldigt rolig bil att köra. Det är faktiskt den stora grejen med Volvo EX30. Den är väldigt pigg, den är lättstyrd. Och då är det här ändå singelmotorversionen. Och det räcker gott och väl en prestanda som är här. Men väljer du fyrhjulsdrivna bilen, då gör den ju 0-100 på 3,4 sekunder eller något sånt där, 3,5. Det är ju helt galet. Och onödigt skulle jag säga. Det här, kraften i den här motorn på 272 hästar eller vad det är. Det är fullt tillräckligt. Bilen går rätt mjukt. Inte lika stötig som Tesla Model 3. Du kan ställa styrningen i 3 steg. Jag kör på mellanläget. I övrigt hittar jag inga lägen, alltså inga körlägen så, utan du väljer styrning och sen väljer du pilot i sist läge för
för farthållaren och lane assisten. Förhållandevis få inställningar. Och just Pilot Assist, som jag alltid har gillat hos Volvo, den alltid fungerar mjukt och varit pålitlig. Det gör den här också. Det som jag stör mig lite på är att det finns bara 3 avståndslägen. Alltså mot framförvarande bil. Och nära, mellan och långt. Och i det längre läget då är det precis så du klarar 3 sekunders regeln när du kör på motorväg. Och det är lite gränsfall tycker jag. Jag vill kunna ha längre avstånd ibland. Nu körde jag 51 här på 50 väg, det ska man inte göra. Nej, bilen tror att det är 30, så är det. Men det är 50 här. Så vi stänger väl av den här hastighetsvarnaren. Så Pilot Assist, den funkar bra, men jag hade gärna velat ha fler avståndslägen mot framförvarande bil. Och jag hade gärna velat kunna ställa det med rattkontroller. Det kan du nämligen inte göra, utan det är bara i menyn. Och det är ju, ibland vill jag kunna ställa det medan jag kör. Och det är flera andra sådana saker. Ibland vill jag kanske slå på dimljuset, eller jag kanske vill justera mellan automatisk och manuellt halvljus. Allting ska då in i menyerna här, och det blir ofta feltryck för det är så små ytor du har att klicka på. Och när vi ändå pratar ytor att klicka på, rattknapparna är värdelösa. Det är snyggt, det är pianolackad fin plast med symboler. Problemet är att det är liksom en enda stor yta som är en knapp, och sen känner den av var du har tummen. Så du måste titta på, om du kanske får in jätteprecision efter ett tag, men du känner liksom inte vilken knapp du är på. Så att om du vill öka eller sänka hastigheten på farthållaren eller bara justera volymen i ljudanläggningen, så är det jäkligt enkelt att det blir fel. Jag trodde först det var något fel på volymreglaget här, men det var att jag inte hade tummen på rätt ställe när jag klickade. En sån här idiotgrej, så får det inte vara. Men framför allt att du måste hålla på den här skärmen när du kör. Tappa uppmärksamheten. Det är nog illa att man måste snegla till höger för att se hastighet och sådär. Det är ju jag hade föredragit en heads-up display eller en liten skärm framför ratten. För det blir ett längre avstånd och måste flytta blicken. Men att du ska in där och pilla medan du kör, det är rent av trafikfarligt. Jag förstår inte hur Volvo tänkte här. Jag kan fatta att Tesla som ville röra om ordentligt och tänka helt nytt, liksom har testat nya koncept och sådär, och sådär, men de har gjort det bättre. Här är det krångligare, det är en mindre skärm, det är svårare, det är fler steg. Det känns inte alls lika logiskt. Så att det är ett stort minus för den här bilen. Och har du kört Volvo innan, kanske har kört en XC40 till exempel, då kommer du få lära om en hel del och inte till det bättre. Men bilen är superkul att köra, ingen snack om det. Räckvidden, ja, den är okej, men framförallt den drar väldigt lite energi när du kör i storstad, när du kör långsamt. Men som sagt, förbrukningen drar ju iväg när du kör landsväg. Då får du in en del vindljud också i kupén. Jag kan gå in lite på vad Volvo har lagt pengarna på då, och energin. Förutom då designen med mycket återvunnet material, och det är bra. Men det är också en del märkligheter som till exempel de här stämningsfunktionerna. Där Volvo väl har kikat på tyska premiumbilar med doftgenerator och allt möjligt sånt. Massage och så. Här har du helt enkelt en knapp för stämning, och så väljer du mellan skogsbad, skärgård, midsommar, nordisk skymningsljus eller norrsken.
Och vad innebär det? Ja, du kan få upp lite ljudeffekter. Du har en animering på skärmen eller en video på skärmen. Och sen så ändrar färgerna då. Den här LED-belysningen ändrar färg. Som du då bara ser om det är mörkt naturligtvis. Men alltså det här är ju helt onödigt. Helt värdelöst. Jämför det med en Tesla där du kan spela riktiga spel och ha massa bra filmappar och sådär som du kan njuta av när du står och laddar. Ska du sitta i din EX30 och titta på norrsken på en 12-tums skärm? Ja, det är inte lika kul. När det gäller laddning så laddar den i 153 kW som snabbast på pappret. Jag kom upp i nästan 150 när jag laddade på en snabb Ionity-station häromdagen. Nackdelen var då bara att när jag passerar 80% av batterikapaciteten då avtar hastigheten ganska snabbt också efter det. Ner mot 20-22 kW där uppe mot 84-85%. Så att då tar det lång tid att ladda helt fullt om du vill göra det. Det finns en app, en speciell EX30-app som hör till bilen. Du kan fjärrstarta klimatanläggningen och så. Inget speciellt, väldigt basic. Kommer det här då bli en succé för Volvo? Ja, det beror helt enkelt på hur mycket design säljer och varumärket. Många som är vana vid Volvo sedan tidigare som sätter sig i den här bilen och kör den kommer bli besvikna. Det är jag helt övertygad om. Bilen är för dyr för du behöver ultrapaketet eftersom du behöver värmepump i bilen och det finns bara i det paketet. Så att även om Volvo marknadsför bilen som att den kostar från 429 000 kronor så väljer du då det större batteriet, vilket du kommer att vilja ha om du inte bara ska ha den i stan. Och sen när du plockar på ultrapaketet för värmepump och annan nödvändig utrustning. Och sen kanske dragkrok och tornader ut och bak. Ja, men då är du uppe i 600 000 kronor. Och det är alldeles för mycket. Dessutom drar bilen lite för mycket energi. Kör du motorväg uppemot 100, ja men då drar det iväg till 23, 24, 25 kilowattimmar per 100 kilometer och det är alldeles för mycket för en liten bil. Men framför allt, Volvos sätt att lägga in viktiga funktioner i pekskärmen, långt begravt i undermenyer, ja men det är helt galet, det är rent av farligt. Så att det här är inte en bil jag rekommenderar att köpa som den är nu. Vissa saker går att förbättra säkert i mjukvaran. Men största problemet med den här bilen det är att Tesla Model 3 är bättre och billigare. Jag hoppas du gillar den här videon. Gilla gärna, kommentera och prenumerera om du vill se fler filmer. Så hoppas jag vi ses igen. Hej så länge!